hjärta som slår förränder svarta och blå. Halsduken är alltid på. Sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirio. Hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Hej, hej och välkomna till Försnack Sirius. Härifrån studenternas, där vi laddar för matchen mellan Sirius och Falkenberg här i Allsvenskan. Och idag är det återigen bröderna Malmberg som håller i studion. Och det är jag som är Martin. Ja, och det är jag som är Joakim då. I biroll idag. Mm. Härligt. Vi har två gäster idag. Vi ska träffa Henrik Rydström och Hasse Eklund. De båda huvudtränarna. Och så har vi även en tittarfråga som är lite annorlunda idag. Jocke, berätta. Tittarfråga special. Vi har twittrat ut här i veckan, eller ja, i helgen, och kollat vad ni fans har för frågor. Så tänkte vi att vi gör en tittarfråga av vilken fråga av era frågor ni vill att vi ska ställa till Henrik Rydström som kommer hit om cirka 7 minuter. Så Menti-länken ligger högst upp i chatten och även i beskrivningen av den här YouTube-sändningen. Så gå in och rösta vilken av era frågor som ni vill att vi ska ställa till Henrik. Skulle det bli någon form av lika läge så tar jag den konstnärliga friheten som bisitter här och att välja vilken av frågorna. Om det skulle vara tajt om tid. Vi kanske inne två. Men vi lovar bara en. Så att in och tyck till. Det är några röster redan, har förstått. Absolut, ja. Det är tajt i toppen, så Henrik kanske är nervös. Spännande koncept. Falkenberg idag då. Vi har ju mötts 11 gånger i Superettan och Allsvenskan. Vi har 4 vinster, 5 kryss och 2 förluster. Många Sirius-fans tror jag har lite ont öga fortfarande, eller lite ångest med tanke på kvalmatcherna 2015 när vi fick 2 kryss. 1-1 borta, 2-2 hemma. Ja, det minns vi. Ja, du var här. Jag var här, men du stod väl i klacken och grät. Ja, jag kan fortfarande vakna med ett ryck med Gustav Nilssons älga kliv på näthinnan. Obehagliga minnen. Nu är han tillbaka i Falkenberg också, men har varit skadad i några matcher. Och jag tror, om vi uppdaterade rätt här, att vi kanske slipper honom idag. Han är inte med i truppen. Han har ju bra minnen härifrån, så honom vill vi inte se. Han såg bra ut då. Sirius backlinjen såg ut som de stod still. Han var väl bara 18. Han tänker liksom, det här kommer bli världens bästa fotbollsspelare när han gjorde 2 mål här. Men där är han väl inte riktigt än. Nej, det är tur att vi inte får möjlighet att äta upp det då. Nej, exakt. Kommit med på plan idag. Dagens matchvärd är Byggkonstrukt. Som har en fin slogan. Tillsammans bygger vi ett vinnande Uppsala. Jättekul att de är med och stöttar Sirius. Och har även blivit utsedd till årets företagare där med Per Karlsson i spetsen. Det är väl det som händer om man stöttar Sirius. Man blir årets företagare. Ja, det verkar vara en trend. Typ så. Ja.
Jättekul. Och de växer och bygger Uppsala och idrotten här i stan. Men det var ett par veckor sedan. Vi har ju varit nästan övertända idag och får äntligen vara tillbaka här och prata Sirius. Men vi var ju här innan Hammarby, eller jag i alla fall. Sen har vi ju även, efter den vinsten då, sena vändningen, så har vi även förlorat mot Varberg och sen kryss mot Häcken. Så vi har testat både vinst och förlust och kryss. Vad säger du om Sirius form? Ja, man var ju, det kändes ju så där att gå till landslagsuppehåll efter en torsk borta mot Varberg med 2-0 där. Men så man var ju lite orolig och tänkte, är det så hösten ska bli? Men det var väl ett rejält styrkebesked senast. Även om den Häcken nesligt och orättvist fick in 1-1 på en straff i 95:e minuten, så kände man ju att det här grundspelet som vi har fått glädjen att få vänja oss åt den här säsongen sitter. Och att man kan prestera det spelet borta mot ett av seriens formstarkaste och mest erkänt hemmastarka lag i Häcken. Känns ju otroligt. Och alla hyllningar som har kommit i media efter den insatsen, så är man ju inte bortskämd med som följare till det här laget. Många fans har ju varit besvikna förstås och undrat hur vi kan tappa så många ledningar. Nu senast tycker inte jag att det kändes på samma sätt riktigt, att det är mera slumpartat så att säga. Och sättet vi genomför matchen är ju otroligt imponerande. Verkligen. Vem hade kunnat tro innan säsongen att Axén skulle stå och förbehållslöst hylla Sirius i 10 minuter i studion efter matchen, efter att ha hört hans sedvanliga gnäll om att Sirius är lite sköna i backlinjen. Det är verkligen väldigt kul att det ser så bra ut och det lovar ju gott. Men samtidigt tung förlust mot Varberg som var inne på. Och lite känslan att vi kanske har lättare mot att göra bra insatser mot bättre lag. Är det något som du ligger något i det? Både och. Det blir ju lätt en sanning. Sen å andra sidan, om man tittar i nedre regionen av tabellen, så har vi ju slagit Örebro. Vi har slagit Falkenberg i år och vi har... visserligen ett nesligt kryss mot Kalmar också, men ja, kanske. Framförallt tufft mot kaosartat spel. När lag får till det här oordnade mot Sirius så vill vi inte ha det. Fasta situationer och lite tryck sådär på. In med bollar och gröta och liksom. Och det där är ju, det gör ju andra lag bra. Det får man ju försöka hitta botemedel mot. Men samtidigt så vet jag inte om... tycker så har det ju sett ut mot andra bättre lag också. Mm. Men man blir mer taggad när de gör det mot mer etablerade lag. Du får hålla koll på chatten. Jag tänkte vi skulle ta en titt på tabellen också. Christian brukar lägga upp en sån här klassisk SVT-textbild som brukar uppskattas. Och det är ju vacker läsning också med en sjätte plats här i en haltande tabell. Man avskyr en haltande tabell. Tack för det, AIK. Ja, det är ju otroligt kul. Och för en som, jag vet inte hur många gånger jag går in och tittar på den här tabellen och tänker olika scenarion. Och då blir det ju också med hängmatch blir det ännu mer. Jag har varit inne många gånger bara idag för att tänka, vad händer om vi vinner den här? Vad händer om vi kryssar där? Och sen kanske de. Och det får man ju se, såklart. Men nej, det är ju sjukt att... att ha sig ynnesten att titta lite uppåt. För det är ju det man drömmer om nu. Sen är man ju alltid nervös och ångest i alla fall. Det spelar ingen roll. Det blir nästan värre ju bättre det går. Men... Vi har ju en chattgrupp förstås kring matcherna. Även när vi inte tittar tillsammans. Och då Varberg-matchen så skrev vi ju där att det var en otroligt stark första halvlek. Jag varnade då och kände mig inte alls lika säker. Och tycker att det här som Jocke Persson, Varbergs tränare, när han går in och säger i halvtid att det känns bra så att säga när vi totalt har spelat ut dem. Så det är obehagligt med den typen av lag som är nöjda med att bli utspelade när det står 0-0 så att säga. Absolut, det är det ju. Där fick du ju rätt, det får man ge dig. Samtidigt är det så lätt att titta på det där. Alltså Hammarby hemma minns man ju med värme och glädje. Men jag såg inte heller så bra ut i första halvlek och liksom... Då gnällde folk över enkla bolltapp också. Så jag menar, ibland räcker det med en halvlek. Nu fick inte... Matchen kanske avgörs när Sirius inte får in den bollen. Men det var lite samma känsla mot Häcken. Ett sånt där skitmål kan ju komma. Men Sirius har ribbträffar och stolpträffar och bollar dansande på linjer innan det. Liksom. Så det är väl det där, de marginalerna som ska till. Bra. Vilken...
Har du några frågor förresten? Ja, vi har ett tumme. Tydligen så är ljudet bättre. Vi tackar Avejo för nya mikrofoner. Vi har bytt ut den ökända Kim Skoglund-micken och det verkar ju ha gett resultat. Det är många experter som har slitit med den micken. Men absolut, men det är grymt. Men vi har också en kommentar att förhoppningen om att Sirius ska hålla bollen hela matchen så att vi slipper långbollar på våra backar. Och det är väl den uttalade taktiken också. Svårt med 100% bollinnehav kanske, men såg, någon ska bli den första. Jag såg kommentarer att vi inte skulle ha backat hem mot Häcken, men vi gjorde ju inte det. Utan de slog i långbollarna från eget straffområde på den basketspelaren där som de... Ja, och egentligen fram till 90:e minuten så hade de ju inte ens det. Sen kom den här tunga slutförseringen. Mm. Men som sagt, det är liksom också så... Inget lag har ju någonsin lyckats värja sig mot en sån slutförsering. Det ser ju alltid ut så. Sen gäller det ju bara att hålla i. Men det kanske kommer en ny chans till det idag då. Mm. Förhoppningsvis inte. Mm. Vi vill ha det klart innan dess, för nervernas skull. Vi tar in vår första gäst idag. Säg välkommen till Sirius tränare Henrik Rydström. Trevligt. Skickar ut en vass. Tjena. Hej. Hur är läget idag? Det är bra. Ja. Ja, tycker jag. Ja. Känns länge sedan stod vi pratade om här som vi vände mot Hammarby här hemma. Hunnit med två bortamatcher på västkusten. Och om vi börjar med Varberg där då, hur såg analysen ut från den matchen? En läxa att vi hade lite svårt tycker jag med favoritskapet i matchen, lite svårt när saker och ting inte gick vår väg i början av andra halvlek och då sprack vi upp istället för att man kommer ihop och så får man börja med vissa enkla saker och så tar man sig in i en match va? Men vi är till viss del ett icke-erfaret lag på många positioner. Så det är också, jag förstår man som supporter tycker man, fan det skiter väl jag i, liksom vinn match helvetet om man får svära dubbelt här va. Men vi tänker ju mycket att okej, vad lärde vi oss i den, vad lärde sig spelarna, vår centrallinje som då har varit Elias, Nahom, Adam i många matcher. Jättenyttig match för dem att förstå att okej, det funkar inte alltid med vissa bitar i vårt spel, vad gör vi i dem delarna ju. Sen tycker jag vi gick ut då mot Häcken och svarade upp och visade att fasiken en bra träningstid fram till den och verkligen hanterade en tuff match på ett bra sätt. Mm. Så jag kommer tillbaka till Häcken, men idag möter vi ännu en motståndare då som precis som Varberg, man kan gissa att de skulle vara ganska nöjda med 0-0 i paus då här, men är det lättare mot bättre lag? Vi var inne på det lite innan du kom här. Ja, men det alltså, allting i livet, fotbollsplanen är ju vilket perspektiv du väljer att ha på det. Och om du möter en väldigt bra motståndare så får du automatiskt en fiende, om vi ska använda det ordet, som du sluter emot och du är liksom nöjd med enkla saker för att fasken, de borde ju dominera. Och så plötsligt har du bollen och då tycker du, oj, det här var ju härligt. Och så accepterar du att okej, jag måste faktiskt löpa hårt, jag måste hem för att de har bra spelare, etc. etc. Och det borde finnas där även när du är favoriter, men... Det är bra lag, de är likadana oavsett om det regnar eller sol, om de är favoriter eller icke-favoriter. Det är den utveckling jag vill att vi ska gå åt, att det spelar ingen roll vilka vi möter. Vi är det här laget hela tiden. Sen får man acceptera att motståndare gör det svårt på olika sätt. Häcken gjorde det svårt på vissa sätt. Varberg, Falkenberg har ju ofta en annan typ av spel och gör det svårt på ett annat sätt. Och det ska vi bli intressant att se om vi hanterar på ett bra sätt idag. Men Häcken var ju väldigt imponerande. Jag och Jocke tillhör de supportrar som liksom... Nej, vi går och myser här ända sedan matchen. Alltså, även om vi tappar då snöpligt så insatsen är ju magnifik. Vi, liksom, de skapar ingenting. Nej. Vad har ni liksom... Hur tar man med sig? Gör samma sak igen. Liksom. Ja, men
Det ena är ju att varje match är ju sin egen i viss mån. Men samtidigt så har man ju med sig saker in från matcherna också i det. Och för vår del så var det ju ett alltså jag tycker det var tydligt att det finns en hunger i gruppen. Mm. Men det är inte så att någon är nöjd eller tycker att åh, det, vi är ju lite fina och goa. Utan vi försöker ha ett perspektiv som är flera år. Det är inte bara liksom där vi är nu. Och då är det lite lättare att vara hungrig och känna att okej, var mindre bra mot Varberg? Kan vi korrigera det? Vad tar vi med oss som var bra mot Häcken? Sen så tycker jag vi har visat egentligen, vi har spelat 19 omgångar. Jag tycker vi i merparten av de här omgångarna ändå varit, vi har haft en tydlig identitet. Både Theo och jag är jättestolt över hur spelarna hanterar och liksom utsätter sig för jättesvåra situationer. Och det har vi löst i så många omgångar, så jag tycker vi visar att vi har en stabilitet. Och att det är det vi vill ha med oss in idag då, från Häckenmatchen, att liksom vi kan gå ut och sen kan vi verkligen trycka på motståndarna vårt spel. Och att vi har tålamod, då skulle det vara 0-0 i halvtid eller du skulle ligga under, för liksom ibland... Fotboll är ju så, det studsar och det är otur ibland. Vi ska bli ett lag som i 90 minuter ändå bara maler, trycker med vårt. Och sen efter motståndaren löste det, fine, då är det nästa omgång. Mm. Jocke, har du någon spaning eller fråga? Det är mycket, mycket bra chatt idag. Det tackar vi för. Fortsätt. Jag gillar också att ni svarar varandra. Men vi har en del frågor om Theo. Hur mycket fotbollsnörd är han? 1-10. Vi har också en fundering kring hans ålder. Vi vet att han fyllde år igår. Men vad är hans mentala ålder? Ja, men precis. Vi brukar säga att han är väl en farbror mentalt. Men Theo är, och det är ju en del i varför jag ville jobba med honom. Jag vet att någon inför säsongen sa att det är för att jag ska kunna bossa med honom. Men det är absolut inte så. Vi är ett team och jag är den som får jättemycket utåt. Men dels så har vi ju Johan och Anton på fys. Vi har Karim som målvaktstränare. Sen har vi Ola, jag, Theo och till viss del Petter. Pratar hela tiden. Sen måste någon ta ett beslut. Men ibland går jag på det Theo har sagt, för jag vet att han är klok. Och jag vill ha mer hans... lite, ja, men jag kan säga naiva, men jag säger det som en positiv bemärkelse. Alltså, vi kan gå ut och riskminimera, vi kan ta bollen, vi kan sparka den så jävla långt vi kan. Vi kan fightas tills det blöder i öronen på oss. Vi ska kunna de bitarna med, men det är inte så jag vill spela fotboll. Det vet Ola, det vet Christer. Theo är 100% med och han... är den som, om jag börjar glida åt andra hållet, för jag har de tendenserna med eftersom jag spelade fotboll på ett helt jävla annat sätt liksom. Så det blir så här, Theo bara, nej vi ska inte det, när jag bara, men du, vi ska inte bara skicka bollen ner till hörnflaggan och sen grisa nu resten av säsongen. Nej, det ska vi inte göra, nej det är bra. Nej, men det var hårdare lite, men han är min han, jag sa det när inte Petter sitter här 4-4-2 dueller och så sitter Theo här och då ska vi spela med noll försvar. Nej, men 57 år. Ja. Hade du någon spaning också, Jocke, angående? Ja, men jag har bara tänkt lite, man följer ju mycket i media här och nu börjar man höra den här klyschan. Spelarna är vältränade i att mata klyschan, vi tar en match i taget. Och jag tänkte, det kan man ju få säga och det är lätt att säga, svårare att göra. Anledningen till att man börjar höra det svaret är ju för att media och folk runt omkring nu tar sig friheten att börja spekulera om andra saker. Det är kontraktslängder, det är tabellägen och så här. Hur hanterar man det där? Mm. För oss som inte vet hur det ser ut i ett fotbollslag, pratar ni om liksom, ja, men dels mediehanteringen, men också hur tar man en match i taget då? Ja, men precis. Alltså, klyschor finns ju därför att det finns väl också någon form av sanning i dem. Sen kan man ju alltid ifrågasätta om det är 100% sanningar. Så 100% är sanningar. Men jag vet inte ens var vi ligger i tabellen. Jag har inte, alltså, och det är ju för att jag själv har den erfarenheten från elitnivå under många år. Att bör du fokusera på det, så är det så lätt att du blir kortsiktig. Du tar beslut och risken är också att du blir feg ute på planen. Bara vi vinner den här matchen. De blåser av matchen. Och så jag hoppas att det syns att vi njuter av att spela fotboll. Och då blir varje enskild match den viktigaste. Liksom. Vi är här och nu. Vi vill ju vara det för våra supportrar med. Liksom, den här stunden ska vi inte ta ifrån oss.
Spelarna ska visa att det är viktigt och att de njuter av hela matchen, inte bara att den ska vara klar och vi har vunnit. Och då blir ju den en klyscha, men den är väldigt sann. Sen så vet ju vi med att vi har haft en nivå i 19 omgångar som gör att vi hotar alla lag. Mm. Det är ju det vi ska se till att vi gör de 11 som återstår. Gör vi det, fasken, då kommer det bli superbra. Men det är så små marginaler. Jag har sagt till spelaren, går inte vi på alla cylindrar så har vi problem mot superettanlag. Så är det ju. Såg vi i kuppen? Ja, precis. Ja, men det är så. Där kom den. Ja, men vi måste veta det också i det. Vi har inte den marginalen som Malmö har. Eller som, ja, det är kanske framförallt Malmö just nu då. Så att... Så är det. Vi skulle kunna prata länge som helst, men du vill säkert springa ner också. Vi tänkte höra lite om startelvan. Ja. Vi har Lukas i mål och så har vi en fyrbackslinje med Adam Ståhl, Hjalma och Kalle som mittbacka och Acke till vänster. Mittfält med Adam Hellborg, Jamie, Roche och Elias Andersson. Sen tre längst fram, Stefano och Nahom. Mo har lite, han fick kliva av mot Häcken. Vi testar honom i detta nu om han kan vara med i truppen. Och sen har vi Sugita. Mm. Jamie är otroligt imponerande som 18-åring eller 19 eller vad han nu är. Ja, precis. 18-19 någonting. Visst är det Roche man säger? De sa ju Roche. Ja, vad sa jag nu? Roche. Nej, du sa Roche. Roche. Jamie brukar jag säga. Nej, men det är också jätteroligt. Det är en del i det. Och det är också en sån här sak. Men spelar du en ung spelare, det kan slå kortsiktigt på resultat. Och alla säger, många brukar säga, men det är fan kul med unga spelare. Och sen så tills en ung spelare som kanske inte har erfarenheten gör någonting som då gör att man missar en seger. Då tycker ingen det är roligt längre. Liksom. Men det är en väg vi har valt. Vi tycker att den är intressant både sportsligt men också för att få någonting över tid i det. Och Jamie, Johan Karlsson har gjort det jättebra. Vi har Jocke Persson som vi också tror på, till exempel några. De behöver också visa att de... Jamie gjorde en litet slät figur mot Malmö, men visade fick sen att... Fick en straff och... Ja, han fick en straff. Men grejen var då att han kände själv att han var för försiktig. Ja. Theo och jag sa det till han efter. Du vill inte känna så igen. Vi skit ifall du gör misstag. Däremot ska du inte sitta här och ångra att du inte var den spelare du är uppe i A-truppen för att vara. Så. Nej, han bad inte om ursäkt senast. Nej. Ja, men grymt. Vi har ju lovat att bolla in tittarfrågan här också, just för den det. Handlar om just en det. Fråga Sorry. Till Henrik. Men vi har alltså haft en fråga ute, vilken av fansens frågor vill de att vi ska ställa till dig? Okay. Och tack och lov blev den ganska snabb som vann här med, vad ska vi se i procent? 30% av vill att vi ska ställa frågan, när förlänger du Rydström? Det är ett snabbt svar. Ja, men precis. Det är ju Hola som får svara på den. Det är ju inte den ligger ju hos Ola och Christer. Vi tar en match i taget. En dag i taget. Ja. Nej, men tack så mycket för att du kom hit. Ja, tack. Lycka till. Lycka till. Kör hårt. Ja. Alltid bra analyser och spännande snack med Henrik Rydström. Jag hade 6 frågor till, men det tar vi nästa gång. Det känns som jag hade kunnat prata hur länge som helst, verkligen. Det är ju väldigt intressant. Jag tycker att de är väldigt bjussiga också. Att man får höra mycket hur de tänker. Mycket kring laguttagningar. Vågar uttala sig specifikt om spelare. Och också bidragande faktor till att det är ganska kul att följa Sirius i år. Man känns som man kan komma nära laget. Trots att vi då inte får vara här tillsammans som supportrar. Att man ändå känner att man börjar förstå det här tänket nu. Och vad det är som ligger bakom att det ändå går ganska bra. Nästa gäst vann ju skytteligan i Allsvenskan 1992 när du var 7 år. Vet du hur många mål han har gjort i Allsvenskan? Nej, det kan jag säga på rak arm. Ingen aning, jag kanske kan svara själv snart. Tittarna kanske vet. Ja. Vi säger välkomna till Hasse Eklund. Välkommen. Tjena. Hallå, tjena. Jaha, välkommen tillbaka till Studenternas. Du får gå lite närmare micken tror jag, så backar jag ur här. Vad säger du om Falkenbergs säsong så här långt?
Ja, resultatmässigt så har det varit en besvikelse. Vi har spelat bra i många matcher tycker jag utan att få de poängen som vi önskat. Så att, det är klart att när man summerar placering och prestation sett över de här omgångarna så är vi lite missnöjda. Du brukar ju också, förra året du var här när det var sexpoängsmatch på riktigt på hösten så sa du att vi är precis där vi ska vara och vi gillar det här läget och det är alltid obehagligt tycker jag att möta den typen av lag. Men i år har ju Sirius imponerat och så. Vad har du att säga om Sirius? Ja, Sirius började säsongen bra och fick det här flytet och medgången som man ofta vill ha bara på scen. Sen har de byggt vidare på det och spelar ju nu med stort självförtroende och har förtjänat en plats på över halva när bland de åtta bästa och de kan säkert avancera lite ytterligare, det tror jag säkert. Jocke pratade med Rydström här om det här att ta en match i taget, att det kan vara svårare så att säga i det läget som Sirius är, men vad har ni för tankar liksom med delmål eller hur är det just det ni fokuserar på? En match i taget? Ja, för oss är det ju cupfinalen nu när vi ligger där vi ligger. Mm. Och vi behöver ju börja samla poäng och höstarna brukar Falkenberg vara bra på. Men det gäller att vi samlar lite poäng så vi har chansen inför de sista omgångarna. Förra året så tog vi ju 6 poäng de 2 sista matcherna och klarade oss kvar utan kval. Så att helst vill vi inte hamna där igen. Men det är klart att det är några tuffa lag framför oss. Vi hade ju inte räknat med att Göteborg eller AIK skulle ligga där som har stora resurser och kan ju värva sig från den där bottenstriden. Så att det är tuff uppgift i år, men den är inte omöjlig. Kan det inte vara lite grann så också att ja, men ni har gjort det här förr. Det talas om Great Escape och liknande. Och de andra lagen ni kampas mot som du nämner nu, de hatar ju vad där de är. Och ni vet precis vad ni håller på med. Och jag menar, det är kris i AIK, det är kris i Göteborg, det är kris i Kalmar. Och jag menar, ni, som du säger, kanske oförtjänt lite poäng, men det är ingen krisstämpel på er på samma sätt. Kan inte det vara en fördel i den här striden ni är med i nu? Jo, absolut. Och det ger ju oss lite arbetsro att det har varit det tidigare. Vi vet ju om, vi har ju med oss det färskt närminnet att vi klarade förra året. Och precis som du säger, sen vet man inte. Vi hoppas på att något lag som ligger där i mitten och känner sig ganska säker nu börjar trilla neråt lite omgång för omgång. Inte får de resultaten. Och då blir det ett mentalt spel, precis som du säger. Vissa lag är inte förberedda på att ligga där och vi hoppas att vi kan få tag i dem lite och dra ner dem och kämpa med dem i slutet. Vi ska hjälpa er med Örebro på lördag. Så. Ja, det är vi glada för. Ni gjorde ju en väldigt bra insats mot Sirius tyckte vi på hemma där på gräset. Och det var ju den matchen som vi kände att det var mest rånstämpel från vårt håll så att säga utifrån. Vi hade väl 2 minuter där 69-71 som vi gjorde mål. Visserligen lite bättre i andra halvlek men ni skapade väldigt mycket chanser i den matchen. Ja. Och hade en bra period där i våras också som sagt. Men om vi går till dagens match då, vad tror du att det blir för matchbild här på konstgräset? Ja, jag tror att Sirius vill ju säkert sätta agendan och sin matchplan om att styra spelet och även om vi inte vill det så kommer vi nog försvara oss mer än vad vi önskar. Men sen gäller det för oss att ta tillvara på de här kontringstillfällena på ett bra sätt. Så att vi ska försöka bjuda upp och ta den chansen vi har att få med oss poäng i matchen. Och kanske utnyttja då att Sirius har fått byta lite i backlinjen och att de inte är helt samspeltade. Sirius dödaren Gustav Nilsson är ju inte med har vi förstått i truppen. Men hur ställer ni upp startelvan? Ja, han har ju tyvärr fått stanna hemma nu så det är lite synd. Han har passat bra den här matchen annars, så som det ser ut. Men vi ställer upp med, vi har ju samma lag som vi hade förra matchen på banan. Då. Jag känner att jag vill ge dem chansen igen och det är Viktor i mål. Och sen så är det Axel till höger, det är Kalle Johansson, Greg och sen är det Jakob till vänster. Sen är det ett innermittfält med Björkengren, Englund och Kristoffer Karlsson. Och sen är Kalle Söderström, Simon Peter och Hedde Sulusefaj där framme. Mathisen är fit for fight på bänken för att du vill starta med samma som senast? Eller? Nej, Mathisen fick också stanna hemma. Ja, så okay, att han, ja, är lite, han är på gång i träning men är inte riktigt matchklar som jag hade önskat. Så att vi siktar på nästa helg med honom istället. Just det. Bra. Jocke, har du någon fråga från tittarna eller från
Nej, nu har de spårat ur och pratar mest om mitt gråa skägg och sånt där. Så jag tror vi släpper det. Vi är på YouTube och sänder på live här. Det är därför vi har lite koll på det. Men har du någon fråga själv? Nej, men vi har varit inne och tangerat ganska mycket. Jag kollade på era matcher mot Varberg och Sirius har ju hade ju svårt mot Varberg innan. Och det känns som ni var lite grann för Varberg. Vad Varberg var för Sirius för två omgångar sedan. Och du har ju varit inne på det här och utnyttjat lite rotation i backlinjen och så här. Vad ska jag säga? Vi kanske har täckt det, men bara just där, du var inne på kontringar, men också fasta situationer och liknande. Är det ett snabbt omställningsspel eller är det etablerat tryck liksom? Vi vill ju såklart, helst vill vi ju spela ut Sirius och försöka anfalla på det sättet om det går. Ja. Men om inte det går så får vi försöka vara lite pragmatiska och hålla oss till matchplan som Sirius kanske inte tycker om, som du säger, med fasta situationer med omställningar och ta de tillfällen som bjuds i så fall. Just det. Varberg var ju en speciell match, för det blev ju en derby och lite, det var inte så välspelad fotboll i den matchen. Jag tror det blev mer välspelad fotboll i den här matchen för att vi har en helt annan motståndare på andra sidan. Men man kan gilla krig också, det gjorde ni bra där senast. Så. Du ska få springa ner till ditt lag. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Tack. Hej. Tack. Ha det så bra. Tja. Ja, härligt. 132 mål och faktiskt flest av alla tror jag fortfarande i Allsvenskan. De flesta går väl utomlands om de gör 12 mål. Ja, exakt. Han, ja. Vi skulle synat honom om han hade koll på det. Men, det tror jag. Ändå att han säger så här, vi vill ha boll, och förvånar lite att han inte bara säger som det är. Att de vill grisa liksom. Ja, vi men, får se. Ja, vi får se. Vi får se, absolut. Men, Ja. Vi fick en fråga här nu på slutet, hur ska ni stoppa Vecchia? Men det går inte att svara på, det går ju inte. Så. Det är ingen som har lyckats, nästan. bra, jag hade tänkt höra, du hade sett matchen där mot Varberg, men det har vi redan pratat om. Du sa också att de vinner ju inte två matcher i rad, Falkenberg. Så att ja, men nu jinxar vi mycket, det går inte att stoppa Vecchia, de vinner inte två i rad. Det här är ju, vi pratade ju med det om Henrik och var bra mot de bättre lagen. Det är ju konstigt att man kan känna med tabelläget som det är att det här också är på sätt och vis allt att förlora. För det är ju en sån match som man i det här läget nästan förväntar sig då som supporter att Sirius ska vinna. Och de matcherna är ju de värsta. Vi träffade ju Christer Abrahamsson innan här. Han sa ju det att det är alltid ångest. Det är alltid, ja, men så är det. Han går och så vankar här uppe på läktaren. Bra! Hade vi något mer? Ja, någon skrev här att vi inte skulle jinxa ljudet. Men nu fick vi också att det är bästa produktionen hittills i år. Så det är kul. Kul om ljudet blir bättre. Tack Christian Pelving som jobbar hårt med det här. Ja, men bra. Jag tror vi rundar av där. Vi bör väl bli redo för match. Ja, absolut. Stort tack för att ni har tittat. Vi ses igen. Det är långt igen. 18 oktober mot Östersund. Ja, just det. Kul. Då är vi tillbaka igen. Ja, vi ses då. Tack för att ni har tittat. Hej.
Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår. Jag har ett hjärta som slår föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på, sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirio. Som slår tålmodigt år efter år.